för den allra sista omgången och den stora frågan förstås, var skulle Lennart Johanssons pokal hamna? Avslutningen på Allsvenskan anno 2004 utvecklades till en riktig rysare. På Malmö stadion stod Malmös tränare Tom Prahl och resonerade inför sista fighten. Ja, vi tänker att göra en bra avslutning. Att sluta säsongen med två segrar. Vi skaffar rota upp mycket poäng. Och vi ger då Halmstad en kamp ända in på mållinjen. Så får vi se om det då räcker till en guld eller blir silver. Men vi ska i alla fall dra vårt strå till stacken i den här. Örjans Vall i Halmstad var det guldstämning redan före avspark. Det formligen kokade av förväntan. Vinst för HVK mot Blåvitt och guldet med det verklighet. Alla visste om förutsättningarna. Men det började illa. Skytteliga-ledaren Marcus Rosenberg blev först lurad på sitt 15 allsvenska mål. Och sen small det rejält och Blåvitts Kalle Svensson bevisade med all önskvärd tydlighet att IFK inte var i Halmstad för att, så att säga, spela av sista matchen. HBK såg en aning taget ut efter Blåvitts stentuffa inledning. Schabblande och stillastående försvar när Jonas Henriksson fick fritt fram. Conny Johansson reder ut det den gången. Blåvitt var bäst inledningsvis men Halmstad stack upp emellanåt. Det här långskottet för något vinklipp Marcus Rosenberg var dock så nära man kom inledningsvis. Samtidigt i Malmö där levererar asylsökaren Afonso den där frisparken. Afonso som dominerat sportpressens rubriker före matchen då han faktiskt visat sig sakna uppehållstillstånd i Sverige. Frisparken var ändå värd ett bättre öde och Daniel Andersson nära att klämma in returen. Mera Malmö efter det och Andreas Yngvesson i djupled. Skottet strax utanför. Elfsborg då? Ja, på samma sätt som Blåvitt kom inte få kämpa på Örjans Vall stod det tidigt helt klart att Elfsborg inte hade några som helst planer på att ge upp kampen på Malmö stadion. Och det kom mer från Elfsborg. Återigen var det Samuel Holmén som höll sig framme med vänsterdojan efter snyggt förarbete av Hasse Berggren. Men ändå ganska lätt för Aspe som var välplacerad. Lolo Chanko då? Här kommer han loss på högerkanten och har möjlighet att spela bollen till Niklas Skog. Men väljer att ta avslut själv. Inga mål än så länge i guldstriden. Hur länge skulle det hålla sig? HBK vid mållösa matcher mästare. Tillbaka i Halmstad och det närmar sig halvtid då 20-årig Dusan Djuric satsar på skott. Nära 1-0 för Halmstad. Sista minuten i den första halvleken. Marcus Rosenberg har alltjämt problem med sin skada. Men här drar han på sig markering och ställer halva försvaret med den här klacken. Och Dusan Djuric drar till. Denna gången en lättare bredsida och visst, det är Halmstad-ledning på ett guldrusigt Örjans Vall. Bollen via två IFK-spelare i en retfull bana över Bengt Andersson. Och är guldet på väg till Halmstad? Ja, det verkar så. Det känns ju bra såklart när vi tar ledningen, det sista som händer i första halvlek. Vi har inte gjort en jättebra först. 15-20 minuter, de första var inte bra, vi var stirriga tycker jag. Men sen efterhand har vi tuggat oss in i det och det var väl inte helt orättvist att vi fick in en boll tycker jag. Så att det känns bra. Sen får jag hoppas att Marcus Rosenberg kan, att vi har fått ordning på hans häll här nu i en paus så att vi kan köra på. Annars så får vi byta med detsamma. I Malmö 27 343 på läktarna. Enormt tryck trots att det bara stod 0-0. Vi är lite spända så vi tittar oss blinda på boll ibland och tappar gubbarna. Samtidigt så tycker jag att vi försöker att prestera en bra anfallsfotboll där vi försöker att skapa. Visst hade Malmö en del målchanser i första men det var Elfsborg som var hetast i början på andra. Bra Boråsnick men Asper tycks ha bra koll. Åter till Halmstad och Rosenberg. Marcus Rosenberg haltar av Örjans Vall. Förmodligen det sista som Halmstad-publiken ser av honom i HBKs tröja. Och han kliver av som en stor hjälte. Halmstad-ledning 1-0. Samtidigt en fin mål till Henriksson. Håkan Mild skjuter. Det länder riktigt. Det är straff. Det tar på en hand. Peter Fröjdfeldt drömmer straff för Göteborg. Så här såg det ut. Svidauskas får det på handen. Men armen så rakt ut. Ja. Så. Kanske förhindrade han ett mål genom detta. Det är Magnus Ölme Johansson mot Conny Johansson. Göteborg för 1-1 och guldhopp för Malmö FF. Det är kvitterat på Örjans Vall.
Bombsäker straff av Magnus Elmi Johansson. 1-1. Ja, jobbig minut för Jan Andersson här. Han fick först byta ut Marcus Rosenberg och så strax efter kvittering för Göteborg. Lyftningen mot Lollo Tjankberg kommer Niklas Skog i bra läge. Niklas Skog om kul, det är straff! Straff för Malmö. I den 53:e minuten. Ja, det är ju oerhört raffinerat den här gulduppgörelsen. Ena minuten gör Göteborg, kvitterar Göteborg mot Halmstad och nästa minut det här. Niklas Skog missar på returen. Mål! Jon Inge Höjland, norrmannen, gör mål på retur. Och det är 1-0 för Malmö FF. Och snacka om jubel här nu på Malmö stadion. Vilken minut för Allsvenskan 2004. Och i Halmstad var före Malmö-spelaren Pitt Ridje nära att göra livet än surare för Halmstadborna. Stolpen. Lite senare tändes en gnutta hopp i HBK. Lovits Kalle Svensson attackerade Dusan Djuric bryskt. Andra varningen för Svensson och domare Fröjdfält drog upp det röda kortet. Lovit bara med 10 man och det bär det naturligtvis för en stor Halmstad-press. Så här såg det ut under stora delar av den andra halvleken. Total oreda framför IFKs mål. Det var bud på straffar, skott, passningar. Och utanför straffområdet, frispark. Men ingenting lyckades för Halmstad i det här läget. Magnus Svensson fortsatte anfallet. Flera HBK-spelare in i mitten. Och här, Svidauskas. Öppet mål. HBKs sista chans, Magnus Andersson. Och då är Håkan Milds tå nära att avgöra Allsvenskan 2004. Malmö stadion och chans för Elfsborg. Inlägg från Martin Strömberg. Nick, Hasse Berggren. Tätt utanför, han kommer upp bra där, Berggren. Men riktningen på nicken sämre. Bara sekunder kvar att vinka. Det ska vara slut. Det är slut. Det är 1-0 för Malmö FF. Och publiken rusar in på arenan. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är inte riktigt slut i Halmstad nu. Medarra detta. Det är 1-0 för Malmö. Det var vår tur. Bara sekunder kvar i Halmstad. Mycket nerver. Det är guld i Malmö. Slut. Han blåser i pipan. Malmö FF har vunnit SM. Besvikna miner i Halmstad. IFK Göteborg visade i sista matchen att laget bestämt sig för att ge allt hela vägen. Tabellplaceringen kunde inte förändras, men laget plussade på en poäng i den slutliga tabellen. Och Bosse Johansson fick rätt när han inför säsongen konstaterade att han hade ett lag för medaljstriden. Resultatet för säsongen 2004, lilla silvret för IFK Göteborg.